Hej och välkommen tillbaka till mig, Willis här. Jag är i Enköping idag. Jag kör ju buss till och från. Och sen är jag här med tjejer ifrån Hallsberg som spelar handboll. Och de ska möta då Enköping. Och då finns det lite tid att slå ihjäl. Så jag tänkte jag skulle passa på att spela in lite film i serien som vi håller på. Och den här gången ska vi då gå igenom Shape Binder och Sub Shape Binder. Hur man använder dem, vad är skillnaden på dem och några olika skisser så ni ser hur det funkar. Så välkommen och häng med! Då ska vi börja med att visa lite grann hur Shape Binder fungerar respektive Sub Shape Binder. Vi börjar med att skapa ett nytt dokument först. En ny skiss. Och vi lägger den i XY-planet. Vi gör en liten cirkel. Sådär. Och vi lägger en rektangel i där. Och trycker close. Vi paddar upp den. Och låter den ligga på 10 mm. Trycker OK. Vi skapar vi ska ta och ändra. Så vi lägger ner den här padden neråt istället, omvänt så att vi ser det här hålkorset här. Vi ska göra en ny skiss. Vi markerar ytan och så lägger vi en ny sketch där. Och vi kan använda det här, skapa skåra heter det här programmet. Så. Vi markerar den och så klipper vi ut den. Så där, nu har vi skapat lite olika moment. Vi trycker OK. Här ser vi då att vi har en body. Total body med lite olika projekt i. Vi har skapat första skissen och vi har skapat en skåra här. Vi går in i Part Workbench och så har det hamnat en produkt till där. En kub. Och så skapar vi går tillbaka till Part Workbench och så skapar vi en ny skiss. Vi lägger den i XY-planet. OK. Nu vill jag använda den här boxen att skapa referens så vi kan bygga vidare här. Jag vill ha de här måtten, jag vill ha liksom en referens härifrån. Och om jag nu väljer det här verktyget, jag vill hämta en referens ifrån extern geometri. Och när jag går hit så ser vi, här kan vi hämta referenser och lägga dit så vi kan bygga vidare. Men inte kuben eftersom den ligger utanför kroppen. Och då kommer vi till Shape Binder, hur man kan använda Shape Binder. Och då gör man så här. Vi har bodyn och vi har kuben här utanför, ser ni. Jag vill hämta information ifrån kuben och lägga in den informationen i bodyn. Jag markerar ytan som jag vill ha och så klickar jag på Shape Binder. Och då ser vi att det har lagt sig en liten skuggbild där. Vi ser att den har hämtat information ifrån kuben och det är face nummer 6. Och nu klickar jag på OK. Jag släcker kuben. Och då ser vi att den ligger kvar fortfarande, vår lilla skuggbild, i bodyn som är aktiv. Jag högerklickar på sketchen som vi då skulle jobba med och redigera skiss. Här ser vi att den ligger kvar. Då har vi skapat en referens. Vi hämtar referensverktyget eller extern geometri. Och så klickar vi på vår referens. Här går det bra. Och det går alldeles utmärkt. Och där går det också bra. Så vi markerar de 4. Här har vi nu gjort 4 stycken streck utifrån våran Shape Binder. Vi hämtar det här rektangelverktyget. Och så använder jag referensen till att bygga. Och vill jag då flytta in den så att den blir lika så väljer jag de här 2.
Och så väljer jag det där verktyget så att vi lägger ihop dem. Jag fick inte tag i den där mittenpunkten. Där har jag den. Jag valde linjen också. Vi ska ta punkten där. Och sen ska vi ha den punkten. Så där. Jag tryckte på linjen, men man ska ha punkterna här mot varandra. Nu har vi fått en fully constraint. Och då kan man göra så att man trycker close. Och här ser vi att den ligger som en skiss på plattan. Vi paddar upp den till 5 mm så vi ser referenserna. Vi kan tända kuben, den ligger fortfarande kvar som vi ser. Om jag nu flyttar kroppen så ser vi att den ligger kvar fortfarande, vår lilla byggsten, utifrån den referensen vi har gjort. Trycker close och så kan jag släcka shapebindern. Omvandla. Och då ser vi här hur den ligger fast monterad på. Men kuben ligger, det har vi använt bara som en referens. Nu ska vi gå över och använda sub shapebinder. Och jag kommer att släcka ner videon och så kommer jag ställa mig i ett nytt läge så vi kan jobba utifrån. Så där, då kör vi om från början. Jag har alltså gjort exakt likadant. Det är bara det att jag har bytt ut våran cylinder eller våran kub mot en cylinder istället. Återigen så vill jag ju då skapa en skiss. Vi går tillbaka till Part Design. Jag skapar en skiss som jag vill lägga då i samma plan. XY-planet. Sådär. Och jag vill använda då kubens platta här uppe som en referens. Så väljer jag nu referens. Vi ser återigen ingen skillnad mot det förra. Och här går det inte. Close. Jag trycker på den ytan jag vill använda. Och trycker på sub shapebinder istället. Och då ser vi att den har skapat en sub shapebinder istället för en shapebinder. Vi gör likadant. Att vi släcker cylindern. Vi högerklickar på sketchen. Redigera skiss. Och här ser vi att har vi skuggan igen. Vi hämtar våra referensverktyg. Och så lägger vi det på. Då ser vi att vi har fått den här nere. Vi hämtar cirkelverktyget. Sådär. Och jag väljer de här två. Att de ska vara lika. Sen trycker vi på close. Jag hämtar våran sketch. Och så paddar vi upp den till 5 mm. Så här långt är båda två exakt samma funktion. Om jag flyttar kroppen nu. Då ser vi att den följer med. Alltihop följer med. Men om jag trycker OK. Då flyttar sig våran detalj vi har byggt till där vi byggde våran cylinder. Den ligger alltså i hålkorset. Vi kan göra så här så kanske man ser tydligare. Så. Vi flyttar den dit och trycker OK. Och så flyttar den sig. Om jag väljer cylindern och så har vi en radius på 2 mm. Jag sätter 5 där istället. Den här funktionen funkar också likadant i shapebinder. Så byter du cylinderns form så ändrar sig också skuggan. Och den tänkte jag visa när jag visade shapebinder, men den fungerar likadant i sub shapebinder. Här kan man däremot gå in på binder och välja bind mode. Klicka på den 2 gånger och så står det detach här. Om jag nu flyttar kroppen så här och trycker OK, då stannar alltihop kvar på samma ställe. Samma visa som vi använder shapebinder.
Men där har du de två varianterna som det skiljer åt. Nu ska vi jobba med två modeller. Den ena är då Shapebinder och den andra är Sub-Shapebinder. Hur man kan använda de här produkterna att tillverka en detalj exempelvis. Då står vi i början igen och nu ska vi göra en liten snabb skiss hur man kan använda Shapebinder. Nytt dokument, en ny skiss och vi väljer XY-planet. Vi väljer en hexagon. Okej, vi paddar upp den till 30. Och vi gör en liten låda. Vi markerar den och klipper ut i tjocklek. Sådär. Och jag vill att den ska vara utåt som det står där, men vi sätter en tjocklek på 3 mm. Här har vi skapat en liten låda och då ska vi använda Shapebinder. Här ser vi nu att vi har en body. Vi döper om den bodyn till låda. Jag sätter ett L bara för att det går snabbt. Vi skapar en ny som vi döper om till lock. LU vart det. Lock. Vi markerar den linjen och håller kontroll nedtryckt och klickar på den. Ska se, få med alla linjerna här. Där är alla med. Trycker vi på Shapebinder. Och här ser vi alla 6 linjerna. Vi har hämtat informationen från lådan och trycker OK. Och då ser vi att vi har locket aktiverat och det har lagt första Shapebindern där. Vi kan döpa om den till inner. Vi markerar de yttre här och då tar vi med alla. Här är det viktigt att du får med samtliga. Annars kommer det att få en information som heter Wire not closed. Så att den måste vara sammanhängande hela vägen här. Vi klickar på Shapebinder igen. Och här ser vi att vi har 12 stycken linjer och det är 12 edges som vi har valt. Och vi har hämtat informationen från lådan. Och då trycker vi OK. Den kan vi döpa om till ytter. Så. Nästa steg är att vi väljer inner. Och vi paddar upp den. Vi väljer omvänd riktning på den. Neråt alltså. Och vi sätter 2 mm. Och lägger man pad så ser vi då att han har byggt 2 mm ner. Lägg musen över där så ser du. Vi väljer ytter. Och så paddar vi upp den till 4 mm. Och sen gör vi så att vi tittar på locket. Högerklickar på locket. Omvandlar. Så lyfter vi upp det. Och viker ner. Då ser vi hur vi har skapat ett lock utifrån Shapebinder. Smidigt och enkelt. Vi har alltså hämtat information ifrån den inre linjerna och de yttre linjerna. Byggt uppåt respektive neråt. Det här är en liten trevlig funktion som just Shapebinder, hur man kan använda det. Nu ska vi gå in och titta lite snabbt på hur man använder Sub-Shapebinder. Då har vi ett nytt dokument igen. Vi öppnar det. Vi gör en skiss. Vi börjar med att lägga en i XY-planet. Och vi kan använda det här verktyget. Och då gör vi en båge. Sådär. Och close. Vi tar en ny skiss. Vi använder YZ-planet. Och det gör vi då en båge till. Vi kan ta det här verktyget.
Och så gör vi en liten sån där båge. Vi flyttar in den här punkten till den punkten med det verktyget. Så där, då har vi 2 stycken skisser. Nu ska vi flytta den här lilla skissen ut till den kanten. Och då gör vi så att vi markerar den. Vi klickar på högerklicka Attachment Editor. Och då ser vi att vi har lagt den på plan X eller YZ. Men vi gör om den. Vi markerar den och så väljer vi den där punkten här borta. Så vi flyttar den dit. Och här, för att se till att den här är en mjuk kant, så markerar vi den. Vi högerklickar och väljer redigera skiss. Vi hämtar det här verktyget, referens, och så markerar vi den. Då får vi en referens här borta. Vi trycker escape och så väljer vi de här 2. Och så trycker vi på den här som heter tangent. Då vet vi att den följer väldigt snyggt så att du inte får en skarp kant här borta. Vi lägger till en sketch till i XY-planet den här gången. Och då lägger vi en hexagon, kan vi ta där i mitten, exakt i mitten. Om du inte gör det utan du råkar lägga den här borta, så kan du markera den och det verktyget så att de läggs ihop där. Och så okej. Nu ska vi flytta den här lilla hexagon hit bort. Vi markerar sketchen, Attachment Editor, och då ser vi att vi har lagt det i plan XY. Vi klickar på markerar och så tar vi den här punkten där borta. Där. Och sen klickar vi på vilken referens den ska ligga på. Och så att den ska vara normal till kant, står det här. Då landar den här borta. Okej. Nu ska vi göra någonting trevligt. Vi ska alltså bygga med hexagon runt hela vägen dit ner. Och då använder man det här verktyget som heter då additivt rör, heter det. Vi markerar våran sketch, klickar på additivt rör och så lägger vi till en kant. Vi tar den där. Då ser vi att den har byggt hela vägen bort dit. Vi lägger till en kant till. Där tar det stopp. Vi trycker cancel och det har att göra med att det är 2 olika sketcher. Det är den och den. Och då kan man använda Sub-Shapebinder. Man markerar första, håller kontroll nedtryckt och tar den andra och så väljer vi Sub-Shapebinder. Då ser vi att han har lagt till en till. Vi släcker ner de 2 första och då ser vi att vi har fått en ny linje, en skugga på de andra 2. Om vi nu väljer den sketchen, additivt rör och lägger till objekt istället och så tar vi den. Då använder vi Sub-Shapebinder och bygger hela vägen. Så kan man använda Sub-Shapebinder. Hoppas att det har varit till glädje och kommer åter med lite flera instruktionsbitar hur man kan använda de olika verktygen. Så hoppas att du har haft glädje och så hörs vi snart igen. Ha det gott!